Jörgen Karl här från kajaksidan. Ska snacka paddelteknik idag. Det är många nybörjare som använder alldeles för små muskelgrupper och bara vevar på med armarna. Så jag tänkte visa hur jag gör för att använda större delar av kroppen och komma fram så effektivt som möjligt. Många som börjar paddla håller ju helt logiskt ett fast grepp i padden och drar med armarna så här. Det blir ganska jobbigt för axlarna, det blir konstiga vinklingar på handleder. Det jag skulle vilja som ett första steg är att man får ett lösare grepp om padden. Man släpper ut lite grann, får ner armbågen, en avslappnad axel. Och sen paddlar man så här istället. Så släpp padden lite grann. Så nästa steg är att du ska försöka få till en rotation i kroppen. Att du vrider över kroppen och paddlar så. Försöka nå så långt fram som möjligt. Utnyttja stora delar av kroppen. Ett sätt att öva det här, det är att bara träna nu och få in tekniken. Det är att paddla med helt raka armar. Då tvingas du att rotera när du paddlar. När du har gjort det ett tag och vill komma igång lite med bättre teknik, då kommer man och böjer tryckhanden lite grann. Förr så fanns ju inte uppfinningen roder på kajakerna. Och då satt man ju med knäna alltid under sittbrunnsringen för att kunna kantra kajaken och svänga kajaken effektivt på det sättet. Och då sitter man ju låst med höften och man kan rotera så här mycket när man paddlar. Men nu då när man har roder och framförallt om man har en sån här kajak som har lite mer rymd vid knäna, så kan man koppla loss knäna och höften. Och då när man börjar rotera, man behöver inte tänka på det så mycket i början, utan benen kommer med av sig själv om man roterar ordentligt. Så det är nästa grej, att koppla loss knäna, få med höfterna och då kan du rotera ännu mer. Knän, höfter lösa här. Nästa steg är att faktiskt få ut kraft ur ben och rumpa när du paddlar. Och då är det en timing, att precis när du får grepp med paddeln i vattnet, då kommer trycket här. Där hämtar du kraft ur ben och rumpa. När du paddlar då, så ska du tänka på att paddlingen har tre faser. Du har glidfasen här, isättet och trycket. Sen byter armarna grepp. Schematiskt sett så ser det jäkligt enkelt ut. Det är isätt, tryck, glid. Isätt, tryck, glid, isätt, tryck, glid. Det som är väldigt lätt att glömma bort här, det är ju själva isättet. Att man, när man är här framme, att man faktiskt sätter i där framme innan man trycker. Det är väldigt lätt hänt att man är här och så börjar man rotera och så träffar man här bak och plaskar massa vatten och har tappat en hel del av själva trycket här framme. Och då finns det två olika sätt att tänka för att göra det här isättet. Det är när du är här framme. Antingen så bara släpper du ner padden. Bara släpper axeln. Och sen precis när du träffar, då trycker du till då. Eller så en teknik som kallas spear the fish. Alltså spätta fisken. Och det är när du är här, glidfasen. Och så tänker du att den ska fram lite grann. Och sen tryck. Ytterligare här för isättet att dels ha lite mer energisnål för axeln, men för att nå ytterligare lite längre fram. Du är här framme, men håller du nu padden hårt, då kommer du ungefär här. Släpper du ut där, så kommer du, tjänar du en bit fram. Sätter i där och drar. Så försök det här att släppa ut padden, annars blir det här. Böjd arm och trött handled. Så släpp ut där istället.
och sätt i. Samma sak då med tryckhanden. Det har vi gått igenom tidigare, men tar det igen i detalj. Håller du greppet här, då kommer ju axeln upp väldigt högt. Du blir klart trött i axeln. Kan du släppa ner den lite, så får du bättre iset, du kommer längre fram och en mer avslappnad axel. Och nu när du har de här tre faserna, så har den liggande här vid pannan genom hela draget. Iset, tryck. Glid, iset, tryck. Det man ska tänka på med padden är att den ska ha en positiv vinkel. Och då menar jag med att den lyfter kajaken eller driver kajaken rakt framåt. Det är ett neutralt läge. Inte att jag är här bak och gräver och lyfter vatten och trycker ner kajaken. Och hur jag uppnår det då? Det är ju mycket det här att ligg kvar med tryckhanden genom hela draget. Om du sätter i där och låter den ligga kvar här, då har du ju neutralt läge ända där. Hade jag tryckt fram med den, då har jag ju neutralt läge ända där framme. Så försök ligga kvar med tryckhanden genom hela draget. Iset, tryck. Sen, precis när padden går upp i vattnet, går du fram med handen. Iset, tryck. Fram med handen, iset, tryck. När man paddlar så ska man försöka att inte få tryckhanden att gå över centrumlinjen för mycket. Man ska inte ut och jobba här. Och det kan man tycka att, ja, men fanken, det blir ju så när jag drar här. Men då har man dragit onödigt långt drag. Man jobbar här, så, fram och sen så upp med den där istället för att jobba bakåt. Jobbar du bakåt, då blir det mer så. Utan tryckhanden går till centrumlinjen och sen rakt fram, ungefär som om du boxar din egen spegelbild. Fram där, iset, tryck. Iset, tryck. Där. Rakt fram, i näshöjd ska den. Ja, nu ska vi få ihop allt det här. Från start som nybörjare till tävlingssprinter. I början jobbar du mycket med armarna. Släpp ner armbågarna. Få till rotationen. Koppla loss höfterna och knäna. Och sen tryck till. Ja, vill du ha lite tips och idéer på paddlingen så är det bara att komma ut till vår butik ute i Nacka. Vi finns även på nätet, seaoxidan.se. Hjärtligt välkomna!